Här ska vi blicka framåt lite mot helgen. Det ska vi göra, och för tredje gången så har vi glädjen att välkomna dig, Karsten, som ju hoppar in här under somrarna. Ja, det blir tredje gången imorgon. Tredje gången gilt som extra knäckande sommarvikarie. Nysmorgon lördag imorgon. Det är väl svårt att säga att det har blivit rutin för mig. Det är fortfarande premiärnerver, men vi har ett riktigt bra program. Men vänta, jag måste stanna där. Är det verkligen premiärnerver? Du som är så rutinerad ändå från tidigare karriär som journalist. Det är väldigt länge sedan. Det är nästan förhistorisk tid. Så att det är premiärnerver att göra det här en gång per år. Det är en fantastisk produktion. Ni vet ju, ni är mitt i det. Men det, att få kliva in och jobba redaktionellt och med hela den här fantastiska liksom, maskinen som Nyhetsmorgon är, det är jättekul. Men sen ska jag ju kliva fram där imorgon och försöka göra det här innehållet rättvisa utan att snubbla för mycket. Vad är det för innehåll imorgon? Det är riktigt bra. Först och främst, vi har ett nyhetsläge som ni har berättat om nu på morgonen som ju gör att vi kommer hålla ett öga på Nordkorea, och vi har bland annat Rolf Porseryd med oss beroende på vad som har hänt. Men sen har vi till exempel Anders Ygeman som berättar om sitt nya jobb. Han har blivit formellt utsedd nu till gruppledare för Socialdemokraterna i riksdagen. Man har inte hört så mycket från honom. Nej, han har ju varit liksom i fjällen och vandrat och kontemplerat, tror jag, lite grann. Så det blir, ja, lite så. Han har blivit utsedd till vallokomotiv också av sin chef, Stefan Löfven. Så det får vi höra om. Vi har sommargästen Pia Sundhage, tidigare förbundskapten för damfotbollslandslaget. Som berättar om sin syn på ledarskap. Hon berättar om lite höjdpunkter i karriären hittills. Bilder förstås. Sen har vi Sveriges soulkung Erik Gadd som är 30 år i bagaget som artist, kommer och gästar oss. Han avslutar sin turné, sin jubileumsturné i Nyhetsmorgonstudion. Ja, vad roligt. Låten heter Stay Away From Me, en ny låt som han har blivit hyllad för. Snyggt titel. Mm. Ett kanonprogram. Det är ju logiskt sagt sjukt starkt. Sabba inte det här nu, Karsten. Nej, precis. Det är bara jag som är den felande länken. Och att jag inte blir överladdad också och trampar snett här. Ja. Men jag har tittat på er idag och känner mig inspirerad. Ja. Men nu från tidigare år så har folk varit väldigt nöjda med dig i den här stolen. Så att det kommer nog gå bra imorgon också. Det var väldigt snällt sagt. Ja. Tack. Lycka till!